Då går jag vidare och löser den här uppgiften på samma sätt som tidigare. Första termen med första, andra med allihop här då. Så vi får 2x gånger x. Det blir 2 stycken x i kvadrat. Sen har vi 2x multiplicerat med minus en tredjedel. Minus 2x genom 3. Sen har jag en halv gånger x. Så det blir plus x halva. Sen en halv gånger minus en tredjedel. Det blir minus en sjättedel. Sen ska vi plussa på x genom 6 där. Så. Och så sen ska vi förenkla lite grann här förhoppningsvis. Det där kan jag inte göra så mycket åt. 2 stycken x i kvadratet kvar. Sen ser jag här att jag vill göra om det här liknämnigt. Alla de termer som innehåller x. Så då tar jag och förlänger här med 2. Så får jag en 6a. Då måste jag förlänga täljaren också med 2. Och så multiplicerar jag nämnaren med 3 här. Så får jag 6. Så då måste jag förlänga nämnaren med 3. Måste jag förlänga täljaren med 3. Så vi får då minus 4x sjättedelar. Plus 3 stycken x sjättedelar. Sen tar jag den där termen och stoppar den efteråt här. Så då får jag plus x sjättedelar minus en sjättedel. Sådär. Så vad har vi då? Jag har 2 stycken x upphöjt till 2. Kan fortfarande inte förenkla någonting mer där. Men sen har vi 4 x sjättedelar plus 3 x sjättedelar plus x sjättedelar. Så det som är positivt x sjättedelar, det är 4 x sjättedelar. De här två tillsammans blir ju 4x genom 6. Så jag har minus 4x genom 6 plus 4x genom 6. Så allt det här tar ut varandra. Så kvar har jag bara minus en sjättedel. Så en sjättedel blir kvar. Så det där är resultatet i den uppgiften.